Hejsan igen, jag heter Timmy Carl Bertilsson, förlåt mig, så. Men det är att säga att jag, det här är sista nu. Så här nu, ja. Sen kommer jag, räcker det nu så. Ja, sen ska jag säga röst med mig då, ja. Jo, låten heter En stjärna högt i det blå. Just det. Från Peter Pan. Tillbaka. Till landet i ingenstans. Just det. Ja. Det ska jag sjunga för er. Och det här är kort här nu. Då blir det en 1.08, det är ingen fara och så, men jag tycker att det spelar upp här nu. Då blir det Disney filmer 41, just det. Då prenumerera och lacka och skicka alla länkar det också. Och skriv in alla kommenterade studier till mig. Det vill det också. Och det är till studio, det vill också med. Ja. Men. Sökningen det är Timmys egen vlogg 2023. Här är min också. Och gör min nya YouTube-kanaler 2024. Nej, söker undersöktiga inför söker undersöktiga. Just det, förlåt mig. Nu kör vi, ja. En stjärna högt i det blå väntar att få bli din. Den viskar att den drömde samma i vlogg-kartläggande det också. Ja, tja.